Hej och välkomna till Kulturnyheterna fredag. Förra veckan fick artisten Timbuktu, eller Jason DXT som han heter, väldigt mycket uppmärksamhet när han tog emot ett pris i riksdagen för sitt arbete mot rasism. Framförallt för det tacktal han höll. Och nu hyllas han av flera artister i videon Jag är Jason. Jag tog med mig detta här. Det brukar jag bara ha, som sagt, när jag ska lämna Sverige. För att påminna alla ställen jag kommer till och var jag kommer ifrån. Jag tog med mig detta här. Jag tog med mig detta här. Det brukar jag bara ha, som sagt, när jag ska lämna Sverige. För att påminna alla ställen jag kommer till, vart jag kommer ifrån. Det är tunga namn som tillsammans tagit initiativet till videon Jag är Jason. Och det är kända ansikten som nu ställer sig bakom Jason DXT genom att recitera hans uppmärksammade tacktal från förra veckan. Att ta någon annans ord i sin mun som man har tyckt varit väldigt starkt blev ännu starkare när man skulle göra det själv för mig. Och att träda in i Jasons roll och säga jag är Jason, just det kändes starkt och väldigt emotionellt. Jag tyckte om liksom patoset i det talet, att det faktiskt inte handlar om att tolerera, att människor ska tolereras eller accepteras, eller, utan att man vill bli, att människor ska bli bedömda på sina handlingar, som Jason säger, och utifrån det egentligen bli omtyckta och inte tolererade. Det tyckte jag var fint framfört. Talet där Jason DXT pratar om främlingsfientlighet och rasism har fått stort genomslag, inte minst på Twitter under hashtaggen Jag är Jason. Men rapartistens senaste singel, som han har gjort tillsammans med Kartellen, har också varit föremål för debatt. Texten har uppfattats som explicit och hotfull. Och låten blev så kontroversiell att riksdagens talman inte ville närvara vid prisutdelningen. Ja, det tycker jag är en annan fråga. Och den låten är en annan fråga också. Jag har tagit ställning till det tal som Jason höll i riksdagen. Jason DXT själv skriver på Twitter att videon är den bästa överraskningen någonsin. Jag kommer att älska i Sverige. Jag kommer att leva i Sverige. Och jag kommer att dö i Sverige. Jag kommer att älska i Sverige. Jag kommer att leva i Sverige. Och jag kommer att dö i Sverige. Jag är Jason. Jag är Jason. Jag är Jason. Ja.